Oh. Sì. Ah, rinnovo alto. Input. Fråga. Då har vi kollat lite vad isbajmen är. Annars är det ju total effect in this game. Vad fan är det? Jag glömde på. Nej. Nu! Går ner. Don't remember. Har man ingen kartlare i det jävla spelet. Får dra fram... Jag ska ta fram en... karta på nätet. För det här går inte annars. Det blir galen. Eller... Konstiga kort. Kartor då. Skitsamma. Och kolla det sen. Jag har för mig att skulle dit alltså. Nu är det säkert fel jävla håll. Antagligen. Ja. Ja. Missiler har vi till förbannelse. Inte in där. Det här då.
här. Just. Helt förvirrad, de har inte spelat några veckor. Det är... Tveksamt alltså att det var hit upp. Jävligt tveksamt. Nej. Bara kom in där igen. Du är galen. Gud! Frustrationen är riktig. Men för Guds jävla skull. Då ska jag alltså... Jag måste över här då. Schysst vänning. Coffee. In the hero man. Mäh. Går han inte att döda eller? Tack. Tack. Ooh.
Det tror inte jag får komma. Helt jävla fel. Ja. Vad är det man är fack då eller? Hoppa upp där. Jag fattar inte. Vad kan de göra så här? Driver eller? Fan, går ju fort där. För att göra det heller. Vad kan vi toppa? Du skulle inte hoppa ner där eller vad? Kan jag meddela? Lägg av! Hon springer bara. Hon är alltid så jävla bra. Eller inte. Och det här? Thank you.
Bra chansa. Dörrna nu. Husa. Winnie. Dolphmus. Kaffe. Konfigurera. Nej, kom inte där. Jag lägger det här bara. Var tog du vägen? Det blir då bra. Eller något. Eller något. Tar vi det jävligt coolt här. Kan jag hjälpa lite, va? Den musiken är scary. Bra på något sätt. Det var inte lika häftigt. Här istället då. Vad är grejen? Det här spelet är pain in the ass. Hur fan ska jag komma upp där? Finns inte en chans! Snorhögt. Det fattar jag också. Jo, det fattar jag. Gärna bara springa och det är inte alltid så jävla lyckligt att man kan... Ah! Jag får nog börja lära mig att ta det lite lugnare.
chill, chill down, chillaxa. Och så. Jag vet inte ens vad det var här, vet du. Här har vi varit. Här undrar jag hur det går. Madi. Det går att han inte kommer dit, eller? Vad menar du med det? Nej, det är gott. Jag har ju tänkt något annat. Värdestopp. Vad fan rullar det? Det var något annat. Nu är jag lost igen, vet du. Lost in Metroid. Mattson is lost in Metroid. Vad är nästa grej då? Borde det vara en energitank eller något? Kan tyckas. Underlättar vi med den eller vad? Massa andra ställen förra veckan. Helt tappa bort det med att tog mig dit. Fan skrämmande alltså. Hit då. Jag ska pröva. Kaffe. Hur tål du? Och så försvinner. Åh. De här förbannade flygfärna. Här borta var det. Thank you.
vänta på det. Don't know. Fan illa, jag kommer inte ihåg vad man har. Helt ut och segla. Men att det är stopp här alltså. Men för djävulen! Nu är det bara run. Ingen aning vad ska. Nervprövande det här spelet känner jag. Måste ha liv, det här går inte. Nu är du död. När som. Lite in kunde det inte varit. Hur fan kom jag vidare sedan? Hitåt då.
Nu är det goggle, nu är goggle nära. Tack. Google is near. Den är lite sämre alltså när det är två var. Ask my son. I think he is good at this game. Because I suck and it's gonna take forever. And that's not fun. Birdie. Oh, calm, calm. Hate you. No, I don't. Go. Okay. Let's try this. Maybe, maybe not. Two ways, left or right, not left. And you hit. It takes forever. That's good. You can freeze the fuckers. Ooh. Okay. Think I've been here. Freeze, no. Oh, what the hell? Mm.
in your tool. Ah, for fuck. Adios. Oh well. Damn shite. What? Wonder if I should go down. No, you should not. Nothing yet. Bashed. Okay. Let's get me. Not a shit. Oh, so stupid. Stupido. Go man. Too fast. Thank you. What? What the hell? Kidding me? What's the point? Don't get it. Yeah, I was too. I recognize. One. Don't jump on enemies. Damn it. Need life. Oops. Ja, coolt. Ja. Harry Potter-nörd. Nej, jag skojar. Nu får vi... Vi måste ha... Min missil här. Vad är det här då? Det här är också märkligt. Och så alltså. Blir jag lite nöjd med mig själv. Ah!
inte den grejen igen. För guds skull. Vad är det här nu då? Jag vet inte ens vad jag fick. Är det mer bomber eller? Vad fick jag? Jag ska göra stendum här va? Vad fan fick jag för något? Jag fattar ingenting. Jag fick. Det är bra att det står. Du fick bananen. Ja, men då vet jag att jag har fått banan. Fanns ingen skillnad. Var det missilen? Nej, det har inte varit heller. Det får man inte så. Det var märkligt. Vi får checka Zapp. Väldigt tidigt. Måste ju finnas mycket mer energitankar någonstans. Det här är kul. Ingenstans. Det går så dåligt nu så det är skrämmande. Oj, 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 oj. The Farming Life Game. Ja men för fan. Vad det här var? Ja, det är meningslöst att gå in där nu. Sex i HP. Är det en sån? Come on.
Katten som har flippat den här julen. Så blir det som stopp här va? Don't think so. Jag får mig ha varit här också. Va? Nej. Ja, där ska vi inte in då. Där ska vi inte in då. Sluta. Var kommer jag då? Kan ju inte vara åt det hållet mer. Thank you. Nu är jag säkert ute och seglar igen, men skit i det. Det går ju aldrig. Nej, jag får ju leta upp en karta. Jag kommer ju flippa alltså. Jag kommer flippa fullständigt. Där flummar jag här nu va? Jag hittar alltså E på kartan, då är det snurrigt. Där rycker man ju vidare.
jag hitta åt det här då? Där. Nu går det kanal. Missilen har vi tagit. Där så kommer vi dit. Då kommer vi dit. Behöver ju liv egentligen. Och hitta någon sån här ställe där vi kan farma upp det. Farmarlivet har 100 år. Där går vi förbi. Let's looky looky on mappy mappy. Tatt oss dit, nu är vi där, då ska vi, och vi ska lyckas igenom den här skiten där. Det är ju helt hopplöst med det livet jag har alltså. Och frågan är, vad ska ner, går du komma ner den till? Ja, det gör det. Varför kommer jag inte ner här runt då? Jag fick inte det förut. Märkligt. Rösta. Nähä. Where's the map? God jävla bit ner dit, då kommer man då. Jag tror jag ska in där så. Då kommer hajan, det har vi tagit. Där har vi varit, för fan. Genom där.
Där måste du kunna komma upp då alltså. Ja. Tydlig. Tydlig. De gillar vi inte alls. Bäver! Jag kommer aldrig kunna göra den. Fixa full flyv sen alltså. Fantastiskt. Jag som har helt fel ute nu. Hör du? Fattar jag igen, va? Ja, det gör jag också. Och du med vinst utan karta, då börjar jag om alltså. Eller med karta. Sluta göra så. Kan tro man har ja, mycket liv som helst. Nej, jag har inte alls. Jävligt lugnt här. Har insett. Kolla här va? Ja. Ja men det händer igen alltså. Trött för det här då tror jag. Jag har inget tålamod för 5 öre. Not good. Not very good. Här måste ju gå alltså. Varför gjorde jag så? Lite. Ja, det här går jättebra alltså. Verkligen. My God.
blir så trött. Måste kunna farma liv någonstans för det här håller ju inte alltså. Någonstans. Jag måste ha missat någonting med liv alltså. Var är jag nu? Där är jag nu. Där är ju något också. Vad fan är det? Var det? Då ska man alltså dit. Där borta är en e-tank, vad var den? Där behöver vi verkligen. Den måste jag ha tagit. Men jag tror inte jag har tagit den. Vi ska gå för den istället då. Och det här är ju fan. Possible. Jag vet inte vad det var igen. Nu måste vi vara där, tack. Och så ska jag vända dit bort igen. Ja. Ja, och farmar vi liv igen då. Tydligen inte. Med detta får vi ingenting. Skitligt då.
måste se när McFly... speedrunna detta. Det är ju helt sjukt svårt alltså. Jag vet inte vet vad man ska göra. Tack. Så, nu skulle vi lära vi upp igen va? I think I should go up. Musiken är grym i alla fall. Kliar i örat. Det är bäst att kolla så att inte fullständigt går bort med. Jag ska en till. Så det är så. Ser du? Jag får sluta ha så jävla bråttom, tror jag. Lilla livet får du. Här ska vi. Den är ju bra den här va, men den tar ju för dåligt skada. Missiler har jag, tack. Det är flygande gurkor eller något. Jobbiga är de eller vad? Du försvann. Du var jättebesvärlig alltså. Och ta slut in nu va? Du spelar riktigt dåligt ja. Again. Nu har vi tagit oss. Nej, för fan där vi ska vara. My God. Men herregud. Bananas för mindre alltså. Hur fixar vi det? Här kan jag inte åka omkring där. Då fixar man. Jag menar att det går. Så.
prata med. Progress. Progress by cheating. Han drog. Och då är det 500 såna jävla. Bjuder på. Not the shit from you. Varia. Jag har detta. Ja. Det innebär att jag tål lite mer då, eller? Det kan vara så roligt. Trevligt. Låt oss shit mode där. Och så går vi och fortsätter lite och knulla. Där borta kan en E-tank finnas. Men jag har inte tagit den, men jag måste ju kolla det alltså. Let's do it. Tillbaka med den här pipbörren nu. Den var inte med på. Soppan är borta här och den här. Där. Run for us! Hitta en massa. Jag har säkert tillbaka den. Ja, vi ska nog knäcka det här till slut med lite karthjälp. Tog där kändes det helt hopplöst. Jag fattar väl hur många väljer att inte spela detta och så spelar de Zero Mission istället, för där är det karta med. Och samtidigt vill man ju klara detta. Den är jag. Alles, nu hade vi stackars lagerarbetare. Här fick jag det. PD. Så det hatar jag mot dem.
starkt. Jag ska gå igenom alla. Hur in the hell? Kaxiga här innan kanske. Då blir det jävligt lugnt. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Kollar vi här. Ja, det börjar kännas för styrt alltså. Vi gör det då. Den måste jag ändå ha tagit. Vi går, jag orkar inte gå, vi går den vägen där och så går vi ner. Ända ner. Den har vi säkert tagit där va? Får gå den vägen dit. Ändå. Tänker jag. Men vad fan. Längst ner där. Då kommer jag dit. Ja, hur? Gött med en till sån, det gör ju tusen om man nu får behålla livet mer än 2 sekunder. Här har du tagit. Lamporna.
Ja, då är frågan vad vi ska nu. Finns det någon poäng med att gå ner? Nej, finns ingen som helst poäng. Och fortsätter vi vänster, vänster. Vad är den liksom helt med också? Nästa då. Du är förbi där. Så kommer vi komma hit. Då kan vi fortsätta. Så går vi till Bubble. Det är eller måste dit jag måste då. Antar jag. Ja. Vi ska göra som är det. Det var jag eller Tålman med den dräkten. Har inte jag manualen till detta? Nu är det som kaos. Fullständig kaos. Har du sagt om musilen? Vi vill inte ha dem. Vi vill inte ha dem. Thank you. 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 Men det var en e-tank eller vins. Don't know. Das. BRB.
Så. Fan skulle vi nu då? Nu är vi alltså här igen. Attack. Men då måste vi gå alltså. Jag vet, måste gå den här vägen. Sketvägen. Jag är så trött på den här vägen, va? Så längst ner där. Vi hajjampet. Jag frågar en gång, kommer det över där? Jag bara funderar alltså. Men det måste ju gå. Det där är ju något med. Den vägen. Kanske man kan göra. Det är ju antingen in där. Vad är när man går in där? Ja, nu får du vara där, torkatten. Ja, vi försöker en gång till att gå den vägen. Det måste ju kunna. Och så kommer en till sån där. Ja, men vi testar. Vi testar. Dit. Dit. Det måste ju. Det här man inte kan gå ner. Nej, nu då. Så brukar du ja. Det där var ju klumpigt. Tar vi tillbaka. Jag har lust att man skulle kunna sitta på huk och skjuta det här spelet. Det hade varit så. Det hade varit så wonderful. Mm.
helt. Ja. Tappat tråden. Åh, han skjuter. Va? Du får dräkten eller balla spelet ur. Det var skumt. Weird. Shitten igen. First try. First try. Come on, you. Du ska klara det. First try. Easy peasy. Panky easy. Och släppa ut katten. Vad det jag visste. Adios. Dessa katter. Så för guds skull att det går att hoppa upp där. Då känner jag mig lite blåst. Här ska vi se nu. Ja, skjuter fan inte. Det måste vara för dräkten om de gav upp. Det är helt fantastiskt. Helt fantastico. Fan vad coolt. Visst att det ens fanns en S-version. Vad är det här eller? Maybe. Vi ska känna oss nöjda där. Frågan är det.
vi där alltså. Vad fan händer om man går dit? Kommer jag dit? Kommer jag dit? Det är sick people som upp de här banorna alltså. Den behöver vi inte ta. Ska jag alltså gå igenom där? Du fattar, det finns inte chans och hur fan ska man veta detta? Vi kan pröva att ta oss dit så vi kommer igenom där. Eller inte. Aha. Fy fan. Fy fan. Nu är det med Karate Kid. Här har man varit förut. Kan jag alltså bomba hela va? Sick. How the hell? How the hell? Bra missa. Där. Bomb everywhere. Bomb alla var i typ. Vågar jag gå ner här? Okej. Is there a point? Thank you.
Straightforward. Billiard eller något. Thank you for the music, the songs I'm singing. It's cool, Daddy. Hold on. You just see wrong. So dumb. Someone please now. Oh no. Does this freeze too now? Or should it? Must do. Yeah, and how the hell can I not? Det här är bra då. Känns att man borde ha isgrejer, men det kanske bara jag. Oh shit. Now where the hell should I go here? There. That's fantastic. How I did get the point with this weapon. But ah.
Okej. Okay. It must. Let's take a look at the map. The Elmapio. The Elmapio. We went there, went there, and there is stop. Go back. Aha. Hold on, what? No. Is it dead end there? If you, okay, I should go all the way back. Woo! Now we should go. Now we should go here. It must be. What? Or what? Where am I? I'm there. I must go. Okay. I can't get there anywhere else. No, I can't. Back, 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 back. I think I want to get over here. Okay, okay, okay. Okay, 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 okay. Let's do it. Whoops. Whoops. Kidding me? What? What? I can't get that. Okay, that's all for today then. This is shit. Where the hell I can't get up? Take forever. Hell kan jag då igen då precis. Fan kan man göra så man kan komma och hoppa upp igen då. Åh. Det är precis som att man kommer upp för fan. Oj, nej.
Die. Samus, die. It's a shortcut to die here, I think. Oh, that life. Stormat att jag hoppar upp. Det går verkligen inte. Tack. Swipe. Ja. Det får räcka för idag. That's for today. Monkey Island tomorrow, Friday. Adios, amigos.